tidens gryning när växterna gick upp på land så dröjde det inte länge förrän djuren följde efter. Och det här är ett mönster som hållit i sig i naturen såväl som i jordbruket, i trädgårdar och till och med i växthus. Där det finns växter kommer det förr eller senare också finnas djur. Vissa djur är harmlösa, som de här dubbelfotingarna eller som den här salamanden som tycks ha bosatt sig i ormbunkshuset. Men det finns också skadedjur, som de här sköldlössen till exempel. Just det här är ett ganska milt angrepp, men om de skulle bli för många kan de orsaka stora skador på växten. Många skadedjur sprider även sjukdomar. Och detta kan ha katastrofala ekonomiska följder. All right, men då kör vi då. Lugn, nej, ställ ner flaskan. Lugn, nej, sluta. Det finns många bra anledningar till att inte dränka våra växter i kemiska bekämpningsmedel. Nummer ett, hälsa. Bekämpningsmedel är lite per definition giftiga och du vill helst inte ha dem i din mat eller ditt vatten eller i någonting som du eller dina barn kommer komma i närheten av. Nummer två, miljö. Bekämpningsmedel kan stanna kvar i naturen i tiotals år och hamna på massa ställen du inte hade tänkt dig. Insektsmedel som DDT har redan orsakat stor förödelse bland fåglar och fiskar, för att inte tala om alla de insekter som inte är skadedjur. Nummer tre, resistans. Skadedjuren har evolutionen på sin sida. Rätt som det har de utvecklat förmågan att överleva dina kemikalier, och då måste du helt enkelt gå och uppfinna nya. Nummer fyra spar vi till lite senare. Så vad gör man? Finns det alternativ? Ja, faktiskt. Botanilund är någonting så ovanligt som en helt giftfri botanisk trädgård. Det närmaste man kommer kemisk bekämpning här, det är helt vanlig såpa. I övrigt förlitar sig trädgården på biologisk bekämpning. Biologisk bekämpning, eller biologisk kontroll, det innebär att man utnyttjar skadedjurens naturliga fiender. För varje skadedjur du kan tänka dig så finns det någonting annat som tycker om att äta det, och det finns företag som föder upp de djuren och helt enkelt säljer dem. Och om jag inte misstar mig så har vi just fått en leverans. Jag har fått en hel last. Finns det alltså någon slags åtgärdsplan här för varje del av växthusen, och så sorterar ni alla de burkarna per rum? Sätter ut i tre omgångar, tre olika veckor, och så vet vi hur många burkar har varje vi ska sätta ut i varje rum. Beroende på vad vi har för odjur. Bräg nu, vad är det för någonting? Det står på danska, alla åtgärdsplanerna står på danska, vi vet inte exakt vad det står. Ormbunke. Det är ormbunkarna, ormbunkshuset. Så till ormbunkshuset ska vi ha dessa skalbaggarna. Och vi ska ha dessa steklarna där. De lägger sina ägg i larverna till ullelöss, som är ett av skadedjuren som vi har här i växthusen. Så dessa pyttesmå prickarna här, det där är alltså rovkvalster. Och vad äter de för någonting? Andra spindeldjur. Andra spindeldjur, så att om ni har några... Spinn, växthusspinn till exempel. Ja, okej. Okay. Så de äter alltså skadekvalster? Ja. Okej. Okay. Okej, då var det dags att pytsa ut djur. Ja. Det här är ett angrepp av ulllus. Och för det kan det vara bra att ha nyckelpigor. Ja. Händer det ibland att besökare i växthusen klagar på att det är skräpigt efter att ni har... Ja, det är många som frågar vad det är som för pappersremsor och små högar som ligger. Mm. Vi hade fest här igår och det är konfetti kvar fortfarande. Exakt. Här är det redan, buffé. Oh hej, vad har du hittat? Du har hittat mat, va? Gött! Här är två skalbaggar som håller på att föröka sig. Och det är bra, därför att deras larver äter också ohyra. Så här ser larverna ut. Inne i växthusen behöver nya nyttodjur placeras ut varje vår, eftersom de flesta av dem inte överlever den svenska vintern. Men här ute i trädgården kan vi istället utnyttja naturens egna möjligheter till biologisk bekämpning. Och det är nu vi kommer till det fjärde argumentet mot att bespruta. Inom ekologin finns någonting som kallas för Volterra-principen. Den säger att skadedjur paradoxalt nog faktiskt kan tjäna på att bli besprutade. Insektsmedlet dödar nämligen inte bara dem utan även deras naturliga fiender. Och de tenderar att drabbas ännu hårdare eftersom de har en lägre förökningstakt. Skadedjuren som förökar sig snabbt, de kan snart återhämta sig, och det går alldeles utmärkt nu när rovdjuren är borta. Så om man minskar på besprutningen och istället skapar en odlingsmiljö som gynnar biologisk mångfald, då ger man ekosystemet en chans att sköta sig självt. Eller hur, lilla nyckelpiga? Ja, det är bra. Jobba på du. Så finns det problem med biologisk bekämpning? Ja, självklart. De implanterade nyttodjuren är inte gratis och personalen måste ha riktigt bra koll på exakt vilka skadedjur som finns och vilka arter som kan användas för att bekämpa just dem.
Framförallt gäller att vänja sig vid tanken på att man aldrig helt kommer bli av med skadedjuren. Men de flesta växter klarar faktiskt av en viss nivå av angrepp. Och om de naturliga fienderna finns på plats så kommer de att hålla det inom kontroll. Med andra ord kan både personal och besökare i botan lugnt knata runt, trygga i vetskapen om att inget av det de har runt sig är farligt. Ja, såvida inte växterna själva är giftiga förstås. I nästa avsnitt ska vi ta en tur utanför växthusen för att se vad resten av trädgården har att erbjuda. Hej då tills dess!